Lektion 1. Navigera på nya platser. Om du går vilse på en obekant plats, oroa dig inte. Kollektivtrafiksystemet är tillförlitligt. Det är betryggande att höra. Kollektivtrafik kan vara en livräddare i nya städer. Absolut. Det är ofta det enklaste sättet att ta sig runt. Har du några tips för att använda kollektivtrafiken effektivt? Jag rekommenderar att du laddar ner en kollektivtrafikapp. Den kan ge uppdateringar i realtid. Det är en bra idé. Jag brukar förlita mig på kartor, men appar är så mycket bekvämare. Ja. Dessutom kan de hjälpa dig att planera din rutt i förväg. Jag ska definitivt titta på det. Att gå vilse kan vara stressigt. Helt klart. Men att ha en plan kan lindra den ångesten. Lektion 2. Modetrender. Jag har följt modetrender den senaste tiden. Åh, verkligen. Vad håller du på med nu för tiden? Jag har tyckt om överdimensionerade tröjor och bekväma stilar för det kallare vädret. Det låter mysigt. Oversize tröjor är perfekta för lager. Exakt. De är snygga men ändå bekväma, vilket är en win-win. Har du någon favoritfärg eller mönster på dina tröjor? Jag älskar jordnära toner, som bruna och gröna. De känns varma och inbjudande. De färgerna är härliga. De går bra med många outfit. Ja. Hur är det med dig? Vilka trender har fångat ditt öga? Lektion 3. Musik och pengar. Det är förvånande att Foster inte fick några pengar från sina tidiga låtar. Ja, han verkar ha gett dem direkt till musikförlagen bara för att få ut sin musik. Det är ett så generöst drag. Trodde han på att dela sin konst mer än att tjäna på den? Det verkar så. Hans passion för musik kan ha vägt tyngre än den ekonomiska aspekten. Jag undrar hur det påverkade hans karriär i det långa loppet. Det kunde ha varit ett tveeggat svärd. Han fick erkännande men förlorade potentiella intäkter. Sann. Det är intressant hur konstnärer ibland prioriterar sitt hantverk framför ekonomisk vinst. Definitivt. Vissa anser att sann konst borde vara gratis för alla att njuta av. Jag tycker att konstnärer alltid ska söka ersättning för sitt arbete. Lektion 4. Flygande vänner. Jag tittade på fåglar när de flög till varandra. Det är lite läskigt att se eftersom jag var rädd att de skulle kollidera. Det låter intensivt. Jag älskar att titta på fåglar, men jag kan se hur det skulle vara oroande. Exakt. Deras rörelser kan vara så oberäkneliga, men det är fascinerande på samma gång. Det är fantastiskt hur de kommunicerar under flygningen. Tittar du ofta på dem? Det gör jag. Jag tycker att det är lugnande. Hur är det med dig? Jag tycker också om fågelskådning, särskilt i parker. Det är lugnt att bara sitta och observera. Ja. Och ibland får du se unika arter som du inte skulle förvänta dig. Exakt. Har du någonsin sett några sällsynta fåglar? Jag såg en gång en kardinal på nära håll och det var fantastiskt.
Lektion 5. Robusta val. Ja, de är gjorda av robusta material. Perfekt för utomhusbruk. Finns de i olika färger? Jag älskar att ha alternativ. Absolut. De har en mängd olika färger, från klassiskt svart till livfullt rött. Det är jättebra. Jag föredrar något färgglatt för att lysa upp min utomhusutrustning. Jag tror att en ljus färg skulle vara lättare att upptäcka också, särskilt i naturen. Exakt. Och det ger föremålet lite personlighet. Vilken färg lutar du mot? Jag tänker på en klarblå. Det skulle se fint ut mot de gröna träden. Det låter härligt. Dessutom är det en färg som sticker ut fint. Lektion 6. Matte är viktig. Jag har inget emot det, men det finns några problem som måste lösas. Vad är det för problem du pratar om? Problemen handlar om addition och subtraktion, mest i budgetering. Jag förstår. Matematik kan vara knepigt, särskilt när det kommer till ekonomi. Exakt. Jag tror att det är viktigt att ha ett gediget grepp om dessa grunder för att hantera pengar. Jag håller med. Har du några strategier för att ta itu med dessa matematiska problem? Jag brukar dela ner dem i mindre delar. Det gör dem lättare att förstå. Det är ett bra tillvägagångssätt. Jag tycker att använda visuella hjälpmedel också kan hjälpa mycket. Ja, diagram och grafer kan göra stor skillnad i förståelsen. Lektion 7. Historiska beslut. Han gick med i Queen's Own Rifles, en milisenhet. Det är intressant. Vad var hans roll i den enheten? Han var snart en av soldaterna som skickades för att undertrycka en järnvägsprotest. Det måste ha varit en tuff situation. Hur kände han för det? Jag tror att han kände sig i konflikt, ville tjäna men också ifrågasätta ordern. Det är alltid utmanande när plikten krockar med personlig övertygelse. Exakt. Det visar hur komplex historia kan vara. Ja. Varje beslut kan få bestående effekter på samhället. Vad tycker du? Jag tror att förståelse för dessa händelser hjälper oss att lära av det förflutna. Lektion 8. Kulinariska äventyr. Jag har funderat på kök jag borde utforska. Vad sägs om att prova det kinesiska köket? Det är mångsidigt och smakfullt. Det låter läckert. Vilka rätter skulle du rekommendera för en nybörjare? Jag skulle föreslå att börja med några dumplings och stekt ris. De är väldigt populära. Bra idé. Jag älskar att testa nya smaker. Finns det några specifika restauranger du gillar? Ja, det finns ett fantastiskt ställe i centrum som serverar autentiska rätter. Jag skulle gärna kolla in det. Har de vegetariska alternativ? Absolut. De erbjuder en mängd olika vegetariska rätter som är lika välsmakande. Perfekt. Jag är glad över att utforska detta kök med dig. Lektion 9. Frukostfavoriter.
Jag föredrar rostat bröd med sylt och en kopp kaffe på morgonen. Det låter läckert. Har du någon favorittyp av sylt? Jag älskar jordgubbssylt. Den är söt och passar perfekt till rostat bröd. Strawberry är en klassiker. Jag njuter av hallonsylt för lite syrlighet. Det låter också bra. Har du några morgonritualer? Jag brukar ta mig tid att njuta av min frukost lugnt innan jag börjar dagen. Det är ett bra sätt att sätta tonen för dagen. Jag gillar att läsa nyheter medan jag äter. Det är smart. Det håller dig informerad medan du njuter av din måltid. Exakt. Det är en bra balans mellan avkoppling och produktivitet. Lektion 10. Dansande elefanter. Föreställ dig att försöka få en elefant att dansa genom ett minfält. Det låter otroligt riskabelt. Men det skulle vara en syn. Rätt. Det skulle definitivt vara en utmaning för alla tränare. Jag kan inte ens föreställa mig hur de skulle närma sig det på ett säkert sätt. Det skulle kräva noggrann planering och mycket tålamod, det är jag säker på. Definitivt. Det är fascinerande hur elefanter kan tränas för olika uppgifter. Ja. De är intelligenta varelser med unika beteenden. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras träningsmetoder. Jag också. Det är fantastiskt hur de bildar band med sina tränare. Lektion 11. Religiös dynamik. Protestantism och andra lokala härskare stödde den romersk-katolska kyrkan under den tiden. Det är en intressant dynamik. Det måste ha skapat mycket spänning. Absolut. Konflikterna mellan dessa grupper formade mycket av historien. Ja. Det är fascinerande hur djupt övertygelser kan påverka politiska beslut. Exakt. Varje sida hade starka motiv för sina handlingar. Tror du att de historiska konflikterna har någon relevans idag? Det tror jag att de gör. De påminner oss om vikten av dialog och förståelse. Absolut. Att lära av det förflutna kan hjälpa oss att bygga en mer harmonisk framtid. Ja. Det är viktigt att främja tolerans och respekt för olika trosuppfattningar. Lektion 12. Etik i näringslivet. Vad har affärer och etik med varandra att göra? De är nära förbundna. Etiska metoder är avgörande för långsiktig framgång. Exakt. Företag som prioriterar etik bygger ofta starkare rykte. Ja. Konsumenter idag är mer medvetna om etiska affärsmetoder. Det är fantastiskt att se en förändring mot mer ansvarsfulla affärsmodeller. Definitivt. Etiska val kan också leda till bättre medarbetarnöjdhet. Absolut. En positiv arbetsmiljö gynnar alla inblandade. Det handlar om att skapa en kultur av integritet och respekt. Jag hoppas att fler företag kommer att inse värdet av etik i sin verksamhet. Lektion 13. Samarbetskraft.
Jag tror att samarbete kan gynna båda våra organisationer avsevärt. Absolut. Att arbeta tillsammans kan skapa mer effektfulla resultat. Ja, att kombinera våra resurser kan leda till innovativa lösningar. Exakt. Vilka specifika områden tycker du att vi bör fokusera på först? Jag anser att vi bör börja med våra uppsökande program. De kompletterar varandra väl. Det är vettigt. Att dela våra nätverk kan utöka vår räckvidd avsevärt. Rätt. Dessutom kunde vi anordna gemensamma evenemang för att locka fler deltagare. Jag älskar den idén. Det skulle skapa en känsla av gemenskap och engagemang. Definitivt. Låt oss brainstorma några potentiella projekt som vi kan ta itu med tillsammans. Lektion 14. Det universella språket. Absolut. Det är ett universellt språk som förbinder människor över hela världen. Jag håller helt med. Musik har en unik förmåga att föra oss samman. Exakt. Det kan väcka känslor och minnen oavsett var du kommer ifrån. Ja. Har du någon favoritgenre som resonerar hos dig? Jag tycker om en blandning av genrer, men jag älskar särskilt klassisk musik. Klassiskt har ett sådant djup och komplexitet. Det kan vara så lugnande. Det är det verkligen. Spelar du några musikinstrument? Jag pysslar med gitarren. Det är ett bra sätt att uttrycka mig. Det är underbart. Jag har alltid velat lära mig ett instrument. Lektion 15. Balanserad tillväxt. Rätt. Det är därför det är avgörande att fokusera på både styrkor och förbättringsområden. Absolut. Ett balanserat perspektiv kan leda till personlig tillväxt. Exakt. Att erkänna våra styrkor hjälper oss att bygga upp självförtroende. Och genom att erkänna förbättringsområden kan vi utvecklas ytterligare. Ja. Det är som en färdplan för vår personliga utveckling. Sätter du upp specifika mål utifrån den självbedömningen? Det gör jag. Jag tycker att det håller mig motiverad att sätta upp nåbara mål. Det är ett bra tillvägagångssätt. Jag försöker utvärdera mina framsteg också regelbundet. Det är viktigt att reflektera över vad vi började och hur långt vi har kommit. Lektion 16. Rumsreservation. Du tar dig tid. Vi uppskattar din hjälp. Goda nyheter. Vi har ett deluxe-rum tillgängligt för dig. Det låter fantastiskt. Vilka bekvämligheter innehåller deluxe-rummet? Det har en vacker utsikt, en king-size-säng och ett spa-liknande badrum. Det låter lyxigt. Jag kan inte vänta med att koppla av där. Du förtjänar det. Det är det perfekta stället att varva ner efter en hektisk dag. Absolut. Jag kommer definitivt att göra det bästa av det. Har du några planer för din vistelse? Jag hoppas kunna utforska de lokala attraktionerna och njuta av lite stillestånd. Lektion 17. Hitta information.
Okej. Har du några förslag på var jag kan hitta tillförlitlig information? Ja. Jag rekommenderar att du kontrollerar akademiska databaser eller välrenommerade nyhetssajter. Det är en bra idé. Jag blir ofta överväldigad av den stora mängden information på nätet. Jag förstår. Det är viktigt att filtrera bort felaktig information. Exakt. Jag vill se till att det jag läser är korrekt och pålitligt. Du kan också titta på bibliotek. De har ofta resurser och personal för att hjälpa dig. Det är en bra poäng. Bibliotek kan vara en skattkammare av information. Absolut. Dessutom erbjuder de ibland workshops om forskningsfärdigheter. Jag ska definitivt kolla in mitt lokala bibliotek. Tack för förslaget. Lektion 18. Dekryptering. Jag håller med. Jag upptäckte att det kan vara till hjälp att donera eller sälja oanvända föremål. Absolut. Det frigör utrymme och hjälper andra på samma gång. Ja. Dessutom känns det bra att veta att någon annan kan använda det jag inte längre behöver. Exakt. Har du gjort någon sanering nyligen? Jag gick precis igenom min garderob och blev av med en massa gamla kläder. Det är jättebra. Det är otroligt hur mycket vi kan samla på oss över tid. Det är det verkligen. Jag blev förvånad över hur många saker jag inte hade burit på flera år. Samma här. Jag försöker göra en säsongsbetonad utrensning för att hålla saker hanterbara. Det är en smart strategi. Jag kanske anammar den rutinen också. Lektion 19. Produktiva möten. Ja, det gjorde jag. Det var produktivt, men det fanns en del konflikter. Det är intressant. Vad orsakade konflikten under mötet? Det fanns olika åsikter om projektets inriktning, vilket väckte en debatt. Jag kan se hur det skulle hända. Det är viktigt att uttrycka olika åsikter. Exakt. Det var dock utmanande att hålla samtalet konstruktivt. Det är sant. Det är lätt att diskussioner blir heta när känslor är inblandade. Ja. Men vi lyckades hitta en gemensam grund till slut. Det är fantastiskt att höra. Att hitta en lösning är nyckeln till att gå vidare. Absolut. Jag tror att det stärkte vårt lag på lång sikt. Lektion 20. Måltidsplanering. Det låter som att du är redo för veckan. Ja, jag gillar att planera mina måltider i förväg för att hålla ordning. Det är smart. Det sparar tid och hjälper dig att göra hälsosammare val. Exakt. Jag brukar välja recept som är lätta att tillaga. Planerar du måltider för hela veckan på en gång? Ja, jag tycker att det hjälper till att minska stress under hektiska dagar. Det är vettigt. Det måste kännas tillfredsställande att ha allt klart. Det gör det verkligen. Dessutom kan jag undvika ohälsosamma alternativ i sista minuten. Jag borde börja planera måltider också. Det låter som en game-genre.
Lektion 21. Navigera på nya platser. Om du går vilse på en obekant plats, oroa dig inte. Kollektivtrafiksystemet är tillförlitligt. Det är betryggande att höra. Kollektivtrafik kan vara en livräddare i nya städer. Absolut. Det är ofta det enklaste sättet att ta sig runt. Har du några tips för att använda kollektivtrafiken effektivt? Jag rekommenderar att du laddar ner en kollektivtrafikapp. Den kan ge uppdateringar i realtid. Det är en bra idé. Jag brukar förlita mig på kartor, men appar är så mycket bekvämare. Ja. Dessutom kan de hjälpa dig att planera din rutt i förväg. Jag ska definitivt titta på det. Att gå vilse kan vara stressigt. Helt klart. Men att ha en plan kan lindra den ångesten. Lektion 22. Modetrender. Jag har följt modetrender den senaste tiden. Åh, verkligen. Vad håller du på med nu för tiden? Jag har tyckt om överdimensionerade tröjor och bekväma stilar för det kallare vädret. Det låter mysigt. Oversize tröjor är perfekta för lager. Exakt. De är snygga men ändå bekväma, vilket är en win-win. Har du någon favoritfärg eller mönster på dina tröjor? Jag älskar jordnära toner, som bruna och gröna. De känns varma och inbjudande. De färgerna är härliga. De går bra med många outfit. Ja. Hur är det med dig? Vilka trender har fångat ditt öga? Lektion 23. Återladdningsbara kort. Absolut. Du kan få ett omladdningsbart kort på vilken station som helst. Det låter bekvämt. Hur fungerar det exakt? Du köper bara kortet och kan lägga till pengar på det när du behöver. Stor. Finns det en minsta mängd du behöver ladda på den? Vanligtvis varierar det beroende på station, men det är i allmänhet ganska rimligt. Det är bra att veta. Kan du använda den för olika typer av transporter? Ja. Det fungerar för bussar, tåg och även vissa spårvagnar. Wow, det är verkligen mångsidigt. Jag kanske får en för min dagliga pendling. Det skulle definitivt göra resan lättare för dig. Lektion 24. Shoppa toppar. Stor. Låt oss börja med att hitta några toppar. Vad är din storlek? Jag brukar bära medium, men det beror på märket. Det är vettigt. Olika märken kan ha olika storlekar. Exakt. Jag har lärt mig att prova saker när det är möjligt. Det är en bra strategi. Föredrar du en viss stil eller färg? Jag älskar ljusa färger. De förgyller verkligen min garderob. Ljusa färger är kul. Jag tror att de verkligen speglar personlighet. Ja. Hur är det med dig? Vilken stil tror du skulle passa mig? Jag tror att en flytande topp i en djärv färg skulle passa dig perfekt. Lektion 25. Läckra måltider.
Det låter läckert. Hur är det med tillbehör? Vi skulle kunna göra en enkel gurksallad. Det är uppfriskande och lätt att förbereda. Jag älskar gurksallad. Den passar bra till nästan vilken huvudrätt som helst. Exakt. Dessutom ger det en trevlig krunk till måltiden. Finns det några andra tillbehör du tycker om att göra? Jag gillar också rostade grönsaker. De tar fram så fantastiska smaker. Rostade grönsaker är fantastiskt. Har du någon favoritkrydda till dem? Jag brukar gå för olivolja, vitlök och ett stänk örter. Det låter perfekt. Jag kan nästan smaka det redan. Lektion 26. Konsumentbeteende. Tekniktakten ökar hela tiden. Hur är det med konsumentbeteendet? Har du märkt hur snabbt det förändras med nya trender? Ja. Det verkar som att folk alltid letar efter det senaste och bästa. Exakt. Företag måste anpassa sig snabbt för att möta dessa krav. Det är fascinerande hur konsumenternas preferenser kan förändras över en natt. Definitivt. Sociala medier spelar en stor roll för att påverka dessa val. Det är sant. Det kan skapa trender som sprider sig som en löpeld. Jag undrar hur företag kan hänga med i så snabba förändringar. Att hålla sig innovativ och lyhörd är nyckeln, tror jag. Lektion 27. Kundtjänst. Jag uppskattar din hjälp och snabba svar. Tack. Vi strävar efter att ge bästa möjliga service. Det märks verkligen. Bra kundservice gör så stor skillnad. Jag håller med. Det skapar en positiv upplevelse för alla inblandade. Ja. Jag känner mig mer uppskattad som kund när jag får bra service. Exakt. Det uppmuntrar lojalitet och återkommande affärer. Har du några tips för att behålla goda kundrelationer? Regelbunden kommunikation och feedback kan räcka långt för att bygga förtroende. Det är en bra poäng. Att lyssna på kunder hjälper till att förbättra tjänsterna. Lektion 28. Samarbetsförändringar. Vi har gjort några ändringar baserat på din feedback. Jag uppskattar dina förslag. Låt oss diskutera vilka ändringar som gjordes. Vi har justerat layouten för att göra den mer användarvänlig. Det låter utmärkt. En bättre layout kan verkligen förbättra användbarheten. Ja. Vi har också uppdaterat några funktioner för att förbättra prestandan. Det är ett bra initiativ. Jag är spänd på att se resultatet. Jag tror att dessa förändringar kommer att få en betydande inverkan. Absolut. Samarbete hjälper oss verkligen att uppnå bättre resultat. Låt oss hålla kommunikationen öppen när vi går framåt. Lektion 29. Daglig rutin. Jag tar bussen till jobbet. När jag kommer hem tar jag ett mellanmål och byter kläder. Det låter som en bra rutin.
Vad brukar du ha till mellanmål? Jag tar ofta lite frukt eller en granolabar. Det är snabbt och hälsosamt. Det är bra val. Jag föredrar också något lätt efter en lång dag. Exakt. Det hjälper mig att ladda innan middagen. Har du en liknande rutin? Ja, jag gillar att varva ner efter jobbet med ett lätt mellanmål också. Det är skönt att ha den tiden att koppla av. Vad brukar du göra efter ditt mellanmål? Jag läser eller tittar ofta på ett program för att varva ner. Hur är det med dig? Jag brukar komma ikapp mejl eller förbereda mig inför nästa dag. Lektion 30. Marknadsföringssidor. Hej där! Jag har funderat på några idéer för en ny marknadsföringsstrategi. Det låter spännande. Vad har du i åtanke? Jag funderar på att använda sociala medier för att nå en bredare publik. Det är en bra idé. Influencers kan verkligen få kontakt med sina följare. Exakt. De kan skapa autentiskt innehåll som resonerar med potentiella kunder. Har du identifierat några specifika influencers du skulle vilja samarbeta med? Ja, jag har några i åtanke som överensstämmer med våra varumärkesvärderingar. Det är viktigt. Det säkerställer att partnerskapet känns äkta. Jag skulle gärna vilja höra dina tankar om att engagera dem effektivt. Lektion 31. Kommande planer. Inte än, men jag planerar att åka snart. Det låter som en bra idé. Vart tänker du gå? Jag funderar på att åka till bergen för att vandra. Det låter fantastiskt. Att vara utomhus är alltid uppfriskande. Ja. Jag kan inte vänta med att njuta av den friska luften och det vackra landskapet. Har du några specifika spår i åtanke? Jag har hört talas om några fantastiska som erbjuder fantastisk utsikt. Jag hoppas att du tar många bilder. Dessa minnen är ovärderliga. Jag kommer definitivt att göra det. Jag delar det med dig när jag kommer tillbaka. Lektion 32. Historiska konflikter. Det fanns orimliga krav på landet, och baronerna beslöt sig för att göra motstånd. Det låter som ett avgörande ögonblick i historien. Vad hände på den tiden? Det var en kamp om makten mellan monarkin och baronerna. Jag förstår. Dessa konflikter formar ofta en nations framtid. Exakt. Baronerna kämpade för sina rättigheter och friheter. Det är fascinerande hur sådana händelser kan leda till betydande förändringar. Ja. Dessa historiska ögonblick har ofta bestående effekter på samhället. Jag håller med. Att förstå historien hjälper oss att uppskatta vår nutid. Absolut. Det är viktigt att lära av det förflutna för att bygga en bättre framtid. Lektion 33. Musik och pengar. Absolut. Det är galet hur beroende vi har blivit av dessa små enheter. Jag vet. Det är som att vi inte kan fungera utan att kolla våra telefoner med några minuters mellanrum. Exakt.
Ibland undrar jag hur vi klarade oss före smartphones. Rätt. Jag minns att jag använde kartor och faktiskt pratade med människor ansikte mot ansikte. Det var dagarna. Nu känns allt så digitalt. Ja, men det är också bekvämt för att hålla kontakten. Tycker du att det är en bra avvägning? Det är en blandad påse. Även om tekniken hjälper oss att ansluta, isolerar den oss ibland också. Sann. Det är viktigt att hitta en balans mellan skärmtid och verkliga interaktioner. Absolut. Vi kanske borde sätta in lite teknikfri tid under dagen. Lektion 34. Nätverksmöjligheter. Det är häftigt. Träffade du några intressanta proffs på konferensen? Ja, jag fick faktiskt kontakt med några branschledare. Det var inspirerande. Det är jättebra. Nätverk kan öppna så många dörrar. Vem stack ut för dig mest? Det var en kvinna som talade om innovativa metoder för hållbarhet. Det låter fascinerande. Vad var hennes huvudbudskap? Hon betonade vikten av samarbete mellan branscher för att uppnå verklig förändring. Jag håller helt med. Det är viktigt för att hantera stora utmaningar. Exakt. Jag tycker att vi ska följa upp henne för potentiellt samarbete. Definitivt. Det kan leda till några spännande projekt. Lektion 35. Matupplevelse. Dessa restauranger kan också servera fina viner till maten. Det låter härligt. Ett gott vin kan verkligen förbättra en måltid. Absolut. Det är intressant hur vinparning kan höja matupplevelsen. Ja. Har du en favorittyp av vin som du njuter av till dina måltider? Jag brukar föredra röda viner, speciellt till rejäla rätter. Bra val. Rött vin passar så bra till pasta och rött kött. Exakt. Hur är det med dig? Har du någon preferens? Jag tycker om vitt vin, speciellt till skaldjur. Det är uppfriskande. Det är en perfekt matchning. Vi borde prova en ny restaurang tillsammans någon gång.